Srednikolimsk är en av jordens kallaste platser. Här har folk frusit i många hundra år och gör så än idag. Och här bor 4 000 köldtåliga invånare, mest fiskande och jagande jakuter. Men även vita ryssare, venare, vänker och så en spillra av Kolymas ursprungsbefolkning, jukahirarna. Kanske det kan ge oss det perspektiv på kylan vi behöver för att kunna fortsätta vår färd norröver. För nu är vi riktigt rädda att vi ska frysa ihjäl när vi fortsätter på skidor. Jag börjar allt mer förstå att det här med att klara och förstå kyla har väldigt lite med hur man är genetiskt skapad. Förmågan till anpassning är mycket viktigare, likaså mental tålighet. Egentligen ska det vara omöjligt att arbeta utan handskar i nästan 60 minusgrader. Men längs Kolyma anses man som en vekling om man inte gör det. Och vad vekling i en värld totalt dominerad av män, det är inte bra. Inte heller är det bra att ägna någon tid att oroa sig för hur kallt det är. För att leva under minus 40 är farligt kallt och ska egentligen vara omöjligt att leva i. Så varför oroa sig?